vet, jag liker det så gott, men... Men... Det är mer som en vän. Vänskap, det... Vänskap är ju... Det är så lite. Livet är kort. In this winter of 1888, after heavy drinking with friends in the country near Schlagen, Munch is pushed into frozen water by an artist named Palle Dernberger and almost dies. On the left is Dernberger's sister, Charlotte, aged 20. Jag känner mig så ung. Jag prövar att se på livet lite optimistisk. Vi har olika syn på livet. Du verkar kanske lite trist. Du virker svag, lite trött av livet. A feeling of tension and loneliness now enters the canvases of Edvard Munch. People appear still, immobile, often as though helpless in the face of nature. Jag vill inte kyssa dig. Vi så en stund på varandra utan att säga si något. Han hade i denna stund en känsla av att nu gled hans livs största lycka från honom. Det var tårar i hennes ögon.